Gråa. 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 Hungrig. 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 Besök. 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 Start. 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 Oroa. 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 Grön. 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 Klassrum. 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 Ägg. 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 Get. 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 Mun. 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 Gråa. Gråa. Hungrig. Hungrig. Besök. Besök. Start. Start. Oroa. Oroa. Grön. Grön. Klassrum. Klassrum. Ägg. Ägg. Get. Get. Mun. Mun. Förstå. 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 Smutsig. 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 Dålig. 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 Törstig. Törstig. Törstig.
Törstig. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Vår. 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 Spela. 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 Bra. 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 Uppsättning. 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 Små. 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 Förstå. Förstå. Smutsig. Smutsig. Dålig. Dålig. Törstig. Törstig. Koka upp. Koka upp. Vår. Vår. Spela. Spela. Bra. Bra. Uppsättning. Uppsättning. Små. Små. Katt. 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 Knä. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Middag. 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 Gris. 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 Häftigt. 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 Tala. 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 Mycket. Mycket.
Mycket. Mycket. Ut. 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 Dö. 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 Katt. Katt. Knä. Knä. Tycka om. Tycka om. Middag. Middag. Gris. Gris. Häftigt. Häftigt. Tala. Tala. Mycket. Mycket. Ut. Ut. Dö. Dö. Hård. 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 Låna. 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 Torr. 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 Penna. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Lycklig. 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 Blåsigt. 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 Tallrik. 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 När. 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 Gråta. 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 Hård. Hård. Låna. Låna. Torr.
Torr. Penna. Penna. Tvärs över. Tvärs över. Lycklig. Lycklig. Blåsigt. Blåsigt. Tallrik. Tallrik. När. När. Gråta. Gråta. Farbror. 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 Dörr. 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 Räkna. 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 Ha. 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 Molning. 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 Kontrollera. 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 Ge. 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 Mor. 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 Mat. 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 Stänga. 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 Farbror. Farbror. Dörr. Dörr. Räkna. Räkna. Ha. Ha. Molning. Molning. Kontrollera. Kontrollera. Ge. Ge. Mor. Mor. Mat. Mat. Stänga. Stänga.
Mage. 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 Ursäkt. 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 Skära. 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 Snabbt. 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 Ledsen. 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 Fot. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Steka. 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 Anka. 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 Myra. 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 Mage. Mage. Ursäkt. Ursäkt. Skära. Skära. Snabbt. Snabbt. Ledsen. Ledsen. Fot. Fot. Ha på sig. Ha på sig. Steka. Steka. Anka. Anka. Myra. Myra. Vegetabiliska. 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 Bra. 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 Näsa. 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 I. I. I.
Volleyball. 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 Mus. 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 Äta. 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 Sätta. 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 Sjuksköterska. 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 Lyssna. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Bra. Bra. Näsa. Näsa. I. I. Volleyball. Volleyball. Mus. Mus. Äta. Äta. Sätta. Sätta. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Lyssna. Lyssna. Kör. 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 Fylla. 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 Dra. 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 Tror. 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 Träffa. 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 Häst. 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 Mjölk. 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 Fläsk. Fläsk. Fläsk.
Fläsk. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Komma. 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 Kör. Kör. Fylla. Fylla. Dra. Dra. Tror. Tror. Träffa. Träffa. Häst. Häst. Mjölk. Mjölk. Fläsk. Fläsk. Ha sönder. Ha sönder. Komma. Komma. Kläder. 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 Studie. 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 Springa. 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 Kropp. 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 Skriva. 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 Rör. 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 Blåsa. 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 Lim. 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 Betala. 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 Caps. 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 Kläder. Kläder. Studie. Studie. Springa. Springa.
kropp, kropp, skriva, skriva, rör, rör, blåsa, blåsa, lim, lim, betala, betala, caps, caps, bakom, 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 björn, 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 linjal, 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 groda, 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 lätt, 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 aldrig, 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 rena, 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 varm, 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 ris, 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 lång, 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 bakom, bakom, björn, björn, linjal, linjal, groda, groda, lätt, lätt, aldrig, aldrig, rena, rena, varm, varm, ris, ris, lång, lång, valp,
Valp. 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 Både. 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 Promenad. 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 Stor. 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 Plocka. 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 Hata. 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 Arg. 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 Flytta. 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 Dansa. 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 Följ. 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 Valp. Valp. Både. Både. Promenad. Promenad. Stor. Stor. Plocka. Plocka. Hata. Hata. Arg. Arg. Flytta. Flytta. Dansa. Dansa. Följ. Följ. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Klocka. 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 Tandläkare. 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 Hatt. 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 Hatt.
Smörgås. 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 Höger. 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 Söt. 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 Ringa. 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 Socker. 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 Tärningar. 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 Känna till. Känna till. Klocka. Klocka. Tandläkare. Tandläkare. Hatt. Hatt. Smörgås. Smörgås. Höger. Höger. Söt. Söt. Ringa. Ringa. Socker. Socker. Tärningar. Tärningar. Ljuv. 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 Godis. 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 Hitta. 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 Sylt. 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 Ben. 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 Får. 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 Orm. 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 Värma. Värma. Värma.
Värma. Känsla. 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 Stol. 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 Ljuv. Ljuv. Godis. Godis. Hitta. Hitta. Sylt. Sylt. Ben. Ben. Får. Får. Orm. Orm. Värma. Värma. Känsla. Känsla. Stol. Stol. Mormor. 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 Gammal. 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 Sitta. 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 Lejon. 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 Röd. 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 Lektion. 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 Resten. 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 Baka. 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 Öppna. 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 Långsam. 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 Mormor. Mormor. Gammal. Gammal. Sitta. Sitta.
Lejon. Lejon. Röd. Röd. Lektion. Lektion. Resten. Resten. Baka. Baka. Öppna. Öppna. Långsam. Långsam. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Säker. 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 Beröm. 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 Nu. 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 Farfar. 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 Dryck. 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 Måla. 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 Skratt. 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 Dyr. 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 Bära. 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 Använda sig av. Använda sig av. Säker. Säker. Beröm. Beröm. Nu. Nu. Farfar. Farfar. Dryck. Dryck. Måla. Måla. Skratt. Skratt. Dyr. Dyr. Bära. Bära. Tjock.
Tjock. Tjock. Tjock. Go. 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 Stövlar. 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 Nacke. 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 Skrivbord. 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 Suddgummi. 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 Hund. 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 Växa. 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 Svår. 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 Tryck. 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 Tjock. Tjock. Go. Go. Stövlar. Stövlar. Nacke. Nacke. Skrivbord. Skrivbord. Suddgummi. Suddgummi. Hund. Hund. Växa. Växa. Svår. Svår. Tryck. Tryck. Dun. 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 Runt. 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 Armbåge. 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 Byta. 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 Byta.
Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Prata. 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 Avsluta. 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 Tumme. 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 Våt. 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 Arbete. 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 Dun. Dun. Runt. Runt. Armbåge. Armbåge. Vita. Vita. Ha kvar. Ha kvar. Prata. Prata. Avsluta. Avsluta. Tumme. Tumme. Våt. Våt. Arbete. Arbete. Skjorta. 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 Fotboll. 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 Arm. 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 Kjol. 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 Tidigt. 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 Polis. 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 Vilja. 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 Saks. Saks. Saks.
sax kall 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 leende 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 forta forta fotboll fotboll arm arm kjol kjol tidigt tidigt polis polis vilja vilja sax sax kall kall leende leende kock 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 tå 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig elefant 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 peppar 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 skicka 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 cykel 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 hoppas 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 väska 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 skrika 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 kock kock tå tå skaffa sig skaffa sig
Elefant. Elefant. Peppar. Peppar. Skicka. Skicka. Cykel. Cykel. Hoppas. Hoppas. Väska. Väska. Skrika. Skrika. Lära. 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 Tand. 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 Anteckningsbok. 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 Punkt. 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 Fröken. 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 Borsta. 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 Ner. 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 Säga. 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 Sväng. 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 Sluta. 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 Lära. Lära. Tand. Tand. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Punkt. Punkt. Fröken. Fröken. Borsta. Borsta. Ner. Ner. Säga. Säga. Sväng. Sväng. Sluta. Sluta. Låg.
låg, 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 stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar. Öra, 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 öra. Djur, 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 djur. Börja, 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 börja. Hacka, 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 hacka. Kyckling, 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 kyckling. Av, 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 av. Fråga, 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 fråga. Golv, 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 golv. Låg, låg. Stanna kvar, stanna kvar. Öra, öra. Djur, djur. Börja, börja. Hacka, hacka. Kyckling, kyckling. Av, av. Fråga, fråga. Golv, golv. Gå, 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 gå. Dotter, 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 dotter. Förlåt, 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 förlåt. Fattig, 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 fattig.
Vatten. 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 Sälja. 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 Sova. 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 Stark. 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 Frånvarande. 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 Gul. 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 Gå. Gå. Dotter. Dotter. Förlåt. Förlåt. Fattig. Fattig. Vatten. Vatten. Sälja. Sälja. Sova. Sova. Stark. Stark. Frånvarande. Frånvarande. Gul. Gul. Brun. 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 Prova. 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 Trevlig. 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 Fånga. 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 Familj. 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 Bok. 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 Kanske. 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 Simma. Simma. Simma.
simma dröm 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 växla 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 brun brun prova prova trevlig trevlig fånga fånga familj familj bok bok kanske kanske simma simma dröm dröm växla växla så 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 blomma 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 byxor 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 efter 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 köpa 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 kolla på kolla på kolla på kolla på kort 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 leva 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 ansikte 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 tå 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 så så blomma blomma byxor byxor
Efter. Efter. Köpa. Köpa. Kolla på. Kolla på. Kort. Kort. Leva. Leva. Ansikte. Ansikte. Tå. Tå. Passera. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Tvätta. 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 Ensam. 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 Hoppa. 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 Svart. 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 Bröst. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Läkare. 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 Studerande. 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 Passera. Passera. Ring upp. Ring upp. Tvätta. Tvätta. Ensam. Ensam. Hoppa. Hoppa. Svart. Svart. Bröst. Bröst. Lära sig. Lära sig. Läkare. Läkare. Studerande. Studerande. Inbjudan.
Inbjudan. Inbjudan. Inbjudan. Brorsan. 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 Sur. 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 Potatis. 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 Delfin. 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 Flyga. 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 Slips. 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 Gaffel. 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 Läsa. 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 Hög. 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 Inbjudan. Inbjudan. Brorsan. Brorsan. Sur. Sur. Potatis. Potatis. Delfin. Delfin. Flyga. Flyga. Slips. Slips. Gaffel. Gaffel. Läsa. Läsa. Hög. Hög. Falla. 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 Snabb. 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 Skön. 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 Jacka. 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 Jacka.
Bröd. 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 Fisk. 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 Färg. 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 Jobb. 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 Behöver. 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 Rik. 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 Falla. Falla. Snabb. Snabb. Skön. Skön. Jacka. Jacka. Bröd. Bröd. Fisk. Fisk. Färg. Färg. Jobb. Jobb. Behöver. Behöver. Rik. Rik. Axel. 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 Känna. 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 Nötkött. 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 Räv. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Kniv. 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 Stå. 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 Anlända. Anlända. Anlända.
Anlända. Post. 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 Tacka. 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 Axel. Axel. Känna. Känna. Nötkött. Nötkött. Räv. Räv. Njut av. Njut av. Kniv. Kniv. Stå. Stå. Anlända. Anlända. Post. Post. Tacka. Tacka. Vänta. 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 Kärlek. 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 Sjuk. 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 Gruta. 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 Öga. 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 Kanin. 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 Strumpor. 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 Moster. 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 Igen. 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 Göra. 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 Vänta. Vänta. Kärlek. Kärlek. Sjuk. Sjuk.
Gruta. Gruta. Öga. Öga. Kanin. Kanin. Strumpor. Strumpor. Moster. Moster. Igen. Igen. Göra. Göra. Väder. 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 Frukost. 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 Tillbaka. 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 Ful. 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 Lila. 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 Billig. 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 Döda. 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 Runda. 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 Svag. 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 Salt. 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 Väder. Väder. Frukost. Frukost. Tillbaka. Tillbaka. Ful. Ful. Lila. Lila. Billig. Billig. Döda. Döda. Runda. Runda. Svag. Svag. Salt. Salt. Närvarande.
Närvarande. Närvarande. Närvarande. Vän. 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 Blå. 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 Lärare. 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 Se. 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 Hjälp. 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 Sjunga. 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 Ung. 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 Kök. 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 Bakåt. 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 Närvarande. Närvarande. Vän. Vän. Blå. Blå. Lärare. Lärare. Se. Se. Hjälp. Hjälp. Sjunga. Sjunga. Ung. Ung. Kök. Kök. Bakåt. Bakåt.